faremos. ¿Y dónde es que se retiró? Es Matón. ¿El qué? El Hercule Flora. El Vad slasher går? Mm. Och sen ska vi köpa en råtta som man kan stoppa ner i en röda. Nej! Jag köpte det här istället för att bli bättre. Tack för att jag fick titta. Ja. Hejdå.